Per Herbertsson, läkare för Malmö FF. Berätta lite grann om Marcus Rosenbergs skada. Ja, Marcus Rosenberg föll antagligen. Var det så att han fick en smäll mot sitt vadben på utsidan av det vänstra underbenet? Och då föll han framlänges och antagligen har han då slagit i knät mot gräsmattan. Och därför upplevde han att det gjorde ont där och det svullet. Och därför kunde han inte spela vidare. Så det är... Vad innebär det här för derbyt på söndag? Jag hoppas att han ska kunna spela som vanligt. Vi får se imorgon hur han känns. Han känns relativt bra alltså nu när man undersöker honom också. Han har inte direkt ont någonstans. Det finns ingen instabilitet, inte något sådant. Kallas den här skadan någonting? Ja, det är ju vi kallar det i medicinsk språk kallar vi det kontusion av knäskålen. Alltså att man får ett slag framifrån av knäskålen. Och då kan det bli ju något som vi då också kallar bone bruise under brosket på insidan av det. Men vi vet inte säkert, men det är samma knä som han gjorde illa i februari-mars förra året.